Hallå på er, Mikael Fredriksson här. Före detta parasimmare har deltagit vid EM, VM och Paralympics. Numera arbetar jag som simtränare bland annat här i Kungsbacka. Vi har en paraverksamhet där vi har tre träningsgrupper, fem simskolegrupper. Vi vill vara en förening för alla som bjuder in dig oavsett vilka förutsättningar du har eller vilken bakgrund du har. Och eftersom vi startade upp parasimning så kändes det som en naturlig del att ange sig till Parami för att vi vill ju att fler ska få möjlighet att komma och simma och även gå i simskola. Vi har säkert 10% av vår verksamhet som kommer ifrån Parami, så det är jätteroligt. Och alltså utan våra deltagare så då försvinner ju verksamheten, och det vill vi inte. Så det betyder ju allt. Så det finns verkligen inga ursäkter att inte anmäla sig till Parami. Det är helt kostnadsfritt, enkelt att registrera. Det tar max 5 minuter av eran tid. Och det är man orolig för att det kommer massa deltagare på en gång, så tror jag inte man behöver vara så orolig, utan man kommer få en jämn ström av deltagare. Jag är helt övertygad om att alla föreningar i Sverige kan hantera det som kommer via Paralympics.